Ja, det är ju kul att inte nog med att Pool blir film nu 25 år efter att den kom ut. Det är ju dessutom den bok som jag skulle nog säga att det är den minst kommersiella och den smalaste av mina böcker. Och den har nog sålt minst. Men samtidigt, de som har läst den har ju bevisligen i alla fall några stycken blivit väldigt berörda och sagt att den har liksom satt sina spår. Och det är ju otroligt smickrande, men jag har så svårt att relatera till det där. Men jag är ju oerhört tacksam både över mina läsare och över att Pool nu blir långfilm.